شالوم شالوم قدوسان كما يتانيحكم أنا حاوكم صلاح الدين مسحاوكم سيمي Hejsan Guds församling, Guds frid bara med er. Det här är Broder Saladin med Broder Sen. زبلت قال زبلت معلت زبل ناينغو program ناي. Det här är det dagliga programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. لوم دما نز معلت زخو نايوت قال كنكافلينا. Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. قال زي تركب نفسي زبلي. Och det är en själ som inte får något. ناي قال سبات نفسهم زرعت تجبطيها. Vissa själar, alltid den ser den kan få tag på det. زبها قطو تروحوا بيها. Allt som den längtar efter kan den få tag på. ناي قال سبات نفس تسقبها. Men vissa människors liv den blir mättad. مخنياتو كابتمنيت حليفاس أمجبات بتزح. Den har gått från att ha endast begär till att kunna få tag på det. ناي قال نفسات سبات نفس جن أي تسقبني. Men vissa andra människors själ den blir inte mättad. يمنيو أي رقبون. Alltid de längtar efter, de får inte tag på det. يحسبوا أي جبرون. De tänker efter något men de agerar inte på det. نفسهم بهررتا بهجت راحت السواد. Deras liv, deras själ plågas endast av längtan till att få något. سلزلومي نفسنا كابزة سقايز زوج من قد نقرأكم. Så idag ska jag berätta för er vägen hur ni tar ut er själ från det här. حدا نفسنا أبسقايز برانتاي مخانو قرينا. Jag kommer berätta för er något som är farligt som plågar vår själ så att inte få tag på något. مثالي 10:3 I Ordspråksboken kapitel 13 vers 4. نفسها كاي هرر تبل الله موجلا أي تركب النفس تجوهات جنا أزياء تسقب. Det står den lata är full av begär men får inget. Det filtigas hunger blir riktigt mättad. نفسنا هرر زبلت طخم زي تركب زجبرات هكيتنا يو. Så det som gör att vår själ längtar med begär och inte får tag på det är latheten. ناي هكاي نفسي تمنيت أنبرج أبات إتاي كونتن. En lats människas själ är endast en som är full av begär men inte får tag på något. نفسه تجوهات جنت تسقب يلوها. Det står det filtigas själ blir dock mättad. نفس زجبات تجوه سبوانا أنت خويني. Det som mättar livet det är endast den ägaren som är filtig. نفس قال زي تركب زجبرات زدكيا وانا هكاين تخويني. Men det som gör livet full av begär men som inte får något det är den som är lat. تهكيت حرقينيايو. Lat är väldigt farlig. أوشتكم زرعكم مخم زي تبصحوا زجبر تهكيتيو. Lat är det som gör att ni inte gör eller åstadkommer det ni längtar efter. حرر زبالكم مخم زي تشبت حلم خم زغون زجبر لكم تهكيتيو. Det är lathet som gör allt det ni längtar efter ni inte åstadkommer det blir bara dröm. تهكيت ناي كسارا غودنايو. Lathet det är en förlustväg. هكاي زارب مبر سقومتي وسدني. Den late talar endast men han tar inte steg. هيوت ناي زربات راح يكونتن. Livet är inte bara där man snackar. هيوت ناي سقومت زوستو سباتها. Livet är för dem som tar steg. كساع سقومت موساد زي تلامدنا أب حلمينا خنبر. Så länge vi inte tränar oss själva att ta steg, vi lever i dröm endast. Så vakna upp. مصحف قدس مثالهم إلو تشعته. I Ordspråksboken, مثالي شدشته. Ordspråksboken kapitel 6 står det så här. كاب تشعته خمزيلو. Från vers 9. أنت هكاي كسع مقاسي خابت اتبل مقاسي خاب دكاسكا اتتنس حنسا ام دكاس حنسا خا متخاس حنسا ام انت تعرفون أداوكا من مسقال دحرز خا دخلت كم فتان من قدنيا سئلتك دما كم أطوار التعاطق سبأي يمسكا. Det står, hur länge ska du ligga, du late, när ska du resa dig ur din sömn? Sov lite till, slumra lite till, ligg lite till med armarna i kors, så kommer fattigdomen över dig som en rövare och nöden som en beväpnad man. أنت هكاي كسع مقاسي خابت كتبل. Det står, du late, hur länge ska du ligga? أبي وطنا من موتيت كيم أنا 10 ساعات ندارك أسنا بينا هم بتصح. Vart ska vi komma när vi sitter och lägger oss i 10 timmar och inte gör någonting i våra liv? De بزح وتسيت أمتيون زلوا كاشو منت ساعات يدقصوا. Men de som har åstadkommit mycket, de har inte ens gått och lagt sig 8 timmar. هكاي كافت حدا بيوت زر أنا قرنت أي ترى لكم من دقاسي. Den som det late ser konstant i sitt liv, det är endast sömn. أنت ده أنا يدقاس سبات كوينا أنا يدقاس وتسيت كألنا. Och om vi är människor som endast älskar sömn, då har vi resultatet vad sömn kan ge. كسع ما أسيقا خدك كسيلو. Det står, hur länge ska du lägga dig i sömn? كسع ما أسيقا حنساب كعرفي لك أجارك أداوك ختم مساقل. Det står, hur länge ska du säga till jag ska bara lägga mig en liten stund till? هكاي ناي ساعات سريح وناي معلتات يسعرف. Den late jobbar i några timmar men vila i flera dagar. تقول دما ناي معلتات سريح وناي ساعات يسعرف. Men den filtige lägger sig kort stund med arbeta i många dagar.
انت رأخاب دقاسكا مبربار أبيخاسي دغنت بعلمتي خبارا بركا يخم فتعن منقرنيا كم أطوار زتعتقا Det أين بيتك خاتي står om du fortsätter lägga det som kommer hända är att fattigdomen kommer över dig som en rövare och nöden som en beväpnad man. حكاي أب كل نقول إدخا Den late är fattig i allt det den gör. كل سوزغوبرو صدخا يتوبو سيتي بولون مالتي Allt det den gör det är fattig. Det betyder allt det den gör är inte något vackert. Det är bara dåligt. فريام ما يكونن مالتي Det är inte något som bringar framgångsrikhet. تأكيد حدقنيا من قدين نفسنا زدليت تخم زي تركب زقبرا كايداي Lathet är en farlig väg som gör att vi inte kan få tag på det vi önskar i våra liv. زعمت زيا تأكيد كابيوتكم وحفكم تساقر Så låt er det här året kasta bort allt som finns med lathet och göra era liv och segra över till nästa år. نسخن بوصاتن كبرات Ni är värdefulla och segrare. Shalom. Guds frid.